Hej och välkomna tillbaka till min vlogg. Vi har faktiskt fått pyttelite snö. Jag såg massa som hade lagt på Instagram att första snön har kommit. Men de hade jättemycket mer snö. Här är typ ingenting. Där är liksom så här pyttelite snö på taken och ingenting mer. Eller hur, Emma? Det var inte så mycket. Nej. Jag kollade Instagram när jag precis vaknade, så såg jag att min moder hade lagt upp en bild ut från deras fönster. Och de hade jättemycket snö. Alltså hela marken var täckt och gräsmattan och allting liksom. Men ja. Inte här. Här är en till som har vaknat. Hej. Hej. Hejsan. Okej, nu är den här slut. Bra produkt, återfuktar, lugnar huden. Jag tycker om konsistensen. Så den här har faktiskt varit en stor favorit. Vi hade tänkt att vi skulle gå på julmarknad idag. Men jag tror inte vi orkar. Så du? Jag sa att vi hade tänkt på julmarknaden, men jag tror inte att vi orkar. Nej, du orkar inte. Alltså jag är jättetrött. Jag med. Ja. Jag tror inte jag orkar. Så här, vi kan skita i det. Ja. Det är julmarknaden nästa år också. Ja. Du håller på en massa konspirationsteorier, det står nu ju. Va? Du håller på en massa konspirationsteorier och en massa skit och tittar på det nu. Så jag skickade en TikTok till dig med varför den stora anledningen till varför folk tror att vi lever i en simulation. Okej. Okay. För så här, man skickar elektroner genom ett hål. Mm. Mm. Och då träffar de, och så träffar de en vägg så här. Ja. Och så går de ut ett hål så, och så är det väggar bredvid, och så är det ett litet hål. Så går de igenom. Och då landar de liksom i en rad så här, som klippar. Mm. Mm. Och sen gör du det genom två stycken hål. Och då förväntar du dig att de liksom ska träffa på varsin sida. För de ska inte röra varandra. Mm. Utan då blir det två klumpar. Mm. Mm. Och det blir det. Men när du tittar på det med någonting. Så att du ser att de gör det. Mm. Då blir det inte så. Nej. Då blir det många klumpar. Så att de skulle träffa varandra. Okej. Okay. Mm. Och sen då om du liksom. Tittar i början. Mm. Mm. Eller du tittar inte i början. Utan du skjuter ut dem. Okay. Du ser inte dem. Mm. Mm. Då rör de sig som vågor, så att det liksom blir flera klumpar. Mm. Sen börjar du titta. Mm. Och då är de bara på två ställen igen. Okej. Okay. Ja. Ja. Ja, så beroende på om vi tittar eller inte, så beter de sig på olika sätt. Hur förklarar man det, Toa? Men hur ser man dem om man inte tittar? Jag vet inte hur de gör, det är det jag stör mig på. Hur testar de det här? Ja, för det är ingen som någonsin förklarar. För om du inte tittar så kan du inte säga. Har de filmat det? Nej, men alltså de tittar efter. Men de filmar dem när de skjuter dem. Mm. Okay. Men hur? Hur kan man filma elektroner? De skickas på riktigt nästan ljusets hastighet. Hur ser du dem? Ja, du vet inte. Nej? Jag ser inte. Hur filmar du dem? Ja? Vilken kamera fixar det? För jag kan säga inte den här. Att jag har aldrig haft en kamera som kan filma i den farten. Det är rätt många FPS du behöver filma i för att du ska liksom kunna sakta ner det sen och kunna titta på det. Ja. Ja. Jag har inte svar på dina frågor. Jag har sovit jättedåligt i natt för att jag har haft massa mardrömmar. Så jag har vaknat flera gånger. Och liksom, alltså jag har hemska mardrömmar. Så här verkligen, så att jag blir jätterädd. Så jag vaknade, då klockan var runt 2. Och så var jag så här jätterädd för att jag har haft en mardröm. Och så var jag så jävla kissnödig. Men jag vågade inte gå och kissa. Fick jag damm i ögat. Så fick ligga och kolla på en YouTube-video. Som han, jag tror jag såg någon Sims-video som var så här lite glad och så här. Så jag kom att tänka på annat. Så fick jag se på den i typ 20 minuter. Ligga och hålla mig. Sen så fick jag springa på toaletten och springa tillbaka. Kolla lite mer på den YouTube-videon tills jag somnar igen. Så har min natt varit. Mm.
Är du på bönsommar? Är du på bönsommar? Jag har en liten råtta här. Den ser lite ut som dig. Hur du gör det? Ta råttan då. Här kommer den. Här kommer den och den vill pussa Selma. Nu kommer råttan. Råttan vill pussa Selma. Ja, det var Sara, det är också jag tänker att det visar inte hur vi att hur lite vi fucking förstår. För frågan är ju den då om det verkligen är så att de skickar att det är när vi tittar som det ändras eller om det här faktiskt skickas på två sätt att vi bara inte kan se det. För det är också en möjlighet att vi inte har teknologin att titta på det på rätt sätt. Och därför ser det ut så, för egentligen kanske inte ser som något av det. Det kanske är det tredje alternativet. Det kanske är både och, bara att vi inte ser det. Ja. Mm. Det kan inte jag svara på. För nej, jag inte jag heller, för jag är inte fysiker. Vetenskapsman. Fan, alltså när man tittar på sånt så vill man, då vill man hålla på och experimentera och bli fysiker. Alltså. Men sen så tänker man på att man behöver skriva en massa tråkiga jävla rapporter. Och nej. Och man behöver räkna en massa tråkiga jävla. Okej. Okay. Försöker du ta upp någonting, Selma? Ska jag ta bort den här stora grejen så du kan gräva? Så. Nu kan du plocka upp grejer. Nej, inte den bollen Sebastian. De är rädda för den. Varför är du rädd för den? För du har kastat den på henne. Typ flera gånger. Hon är jätterädd för den. Oj. Jag är också rädd för den. Du kommer fan välta hela huset. Nej! Jag siktar på... Nej, men inte kasta med den inomhus. Men vad är det? Men någonting kommer gå sönder. Varför är du så jävla? Bara kasta den på mig så kommer inget gå sönder. Oj. Se. Det där var inte bra. Nej, men jag skulle kasta den här. Är det en fågel, säger du? Ja, ah, det kanske är en färg. Bra, så hon tycker det är kul. Är det en fågel som flyger? Oj. Varför tycker man detta är roligt? Att det är kul. Men alltså det är så här bara, så kasta en boll. Oj vad roligt, kasta bollen. Men vi gör någonting tillsammans. Oj jag fångar bollen. Den är inte farlig. Det är bara en boll. Vi ska göra matlådor idag. Vi ska göra Sebbes matlådor i alla fall. Han ska ha ris med kyckling, fast inte kyckling, det är kornfiléer. Och mango och så någon currysås. Kanske jag gör min lunch. Jag ska äta, vad heter det? Jag tappar ordet helt. Herregud, när man river potatis och steker raggmunkar. Det ska jag ha. Så jag kanske gör det idag. Vi får se hur mycket vi hinner. Åh, jag är inte alls taggad på att laga mat idag. Så här så steker jag kornbitar. Gul lök, vitlök. Ingefära. Och sambal oelek. Var det på teriyaki här i? Nej. Yeah. Vad ska det vara då? Mango, ris, bitar med en bakom smak. Kokfri. Ja, det ska vara sås. Ja. Jaha. I med imorgon. Curry. Lite lökpulver om det går ut. Lite garam masala. Lite soja. Och så honung. Typ en matsked så här. Så har vi mango. Och så kommer jag ha i kycklingbuljong. Så
får du puttra ihop lite. Jag är nästan klar med alla raggmunkar. Jag har lite kvar. Det tar så sjukt lång tid. Alltså det är ju typ som att göra pannkakor. Det tar jättelång tid att steka det. Men jag håller på att göra lite andra saker under tiden. Men jag använder ett recept från ICA tror jag. Om jag kommer ihåg så länkar jag receptet på raggmunkarna i beskrivningen. Jag har flyttat på den här och satt den här. För jag tänkte jag skulle prova och se om jag kunde sätta kattlådan här. Om den får plats. För att jag är så trött på att ha den i vardagsrummet. Jag tror nog ändå det blir ganska bra. Till höger. Jo, då, ett år. Det är matdags. Men jag vet inte riktigt vad vi ska äta. Vad ska vi äta, Sebbe? Ja, det var många. För det vet inte jag. Vi har typ ingenting. Paj. Och jag var namnade. Det är mina falafel, men de ska jag ha i veckan. Ska vi göra på lite mac and cheese? Nej, för att den osten är till mina mackor. Nu rör inte min ost. Vi har lök. Jag går. Jag vill ha lök. Får du vara? Jag har sån här 30-40% som vi fick här. Var det 40%? 30 eller 40. Klockan är helt mycket också. Det är ungefär. Ja, jävla skit. Oj. Vad? Jävla skit. Ja. Jo. Här är min väldigt kulinariska middag. En macka. Åh. Oh my god, Jag blev mördad. Men sluta ta mina kex! Där är skåpet! Det är jag som betalar dem, jävel. Nej, det är det inte. Jag betalar maten. Mm. Bitch. Jag lägger snart upp en video. På YouTube. Jag har så här... förberett bara på Instagram. Att min video kommer att komma upp. Jag vet inte, ska vi spela med sen efter vi ätit? Ja, om du vill. Ja. Ja, jag får vi vara med. Mm. Samma också på. Ja. Spelar väl runt. Mm. Vad sur du ser ut, Emma. Hon är sur. Jättesur med isen. Men hon älskar att vi har den här. Alltså hon, så mycket som hon legat där nu har hon typ aldrig legat den här klättställningen. Jag tror det är för att hon så här, hon kan se i alla rum när hon ligger där. Men vi kan ju liksom inte ha kattställningen stående där för det är mitt i dörrhålet liksom. Nej, så är det roligt där. Så den kan tyvärr inte stå där. Men jag tänker på om vi kanske ska ställa den, alltså om vi ställer den där, Sebbe. Där bredvid tv-bänken. Ja. Vi har den där kanske. Mm. Mm. Har du gillat det? Jag tror nog man har gillat det. Och sen så bör vi bära ner den i källaren, skrivbordet. Vilken? Skrivbordet? Ja. Kanske vi kan göra imorgon eller något. Ja. Ja. Jag satte en till skål med vatten här inne. Men alltså Selma, tycker det är så kul att hälla ut vatten över hela golvet. Detta är anledning till... Nej, ja. Men, jo. Men sluta! Nej, men Selma tycker det är så himla roligt med vatten. Så hon så här spiller ut över hela golvet. Vi kan liksom inte ha vattenskålen på något annat ställe än på toaletten för att då kommer de ut på trägolvet och sånt här. Men så tänkte jag att de skulle ha en till här inne. Men hon kan inte hantera det. Alltså det här är blött.
överallt nu. Innan hade vi en sån här pool som var till katter. Och så var det såna här leksaker i, så fyllde man då den med vatten och så flöt leksakerna och så kunde de leka med det. Och det tyckte hon var skitkul. Men den gick sönder. Jag tror nog hon tog sönder den. Vi har bara lite paus i spelandet just nu för Sebbe skulle ta lådan och sånt här. Vi spelar först Valorant en del. Sen så spelar vi faktiskt CS. Jag har inte spelat det innan. Men det var kul. Men klockan börjar också bli ganska mycket. Så jag känner att snart vill jag också gå och lägga mig. För att jag börjar bli jättetrött. Och imorgon har jag en föreläsning. Jag ska inte åka till skolan. För att jag har fortfarande så här jättemycket hosta. Och jag vill inte sitta på lektionen och hosta massa. För att det är bara jättejobbigt. Alltså jag hostar alltså konstant. Så jag kommer bara störa alla. Så jag kommer kolla på den hemifrån. Och sen så har jag 4 videos att redigera. För jag har ju vloggat nu varje dag. Så jag har en del att klippa. Men jag tror nog jag kommer nog hinna med det mesta imorgon ändå. För att jag kan multitaska lite. Jag hoppas i alla fall att ni har tyckt om vloggen. Glöm inte att prenumerera. Glöm inte att lämna en kommentar. Ni får det så jättebra. Så ses vi i nästa video. Hejdå.